Good morning. Första koppen kaffe på morgonen. På dagen liksom. Helt fantastisk. Frans sitter i soffan och kollar TV här jämte. Vilja precis somnat i sin säng. Jag tänker att jag... Ni ska följa med mig idag. Alltså den här videon har jag spelat in snart 2 veckor tror jag. Jag har inte... Alltså jag... Jag har liksom spelat in att ni ska följa med mig under dagen och att jag ska svara på massa frågor. Vilket gör att det blir inte en vlogg. Men det blir det ju typ, för det blir egentligen bara att jag, den här videon kommer bli lång, så kan vi säga. Så tanken är egentligen att ni ska typ kanske ha det här mer som en podd. Förstår ni? Och jag har börjat spela in den här i flera dagar och gjort liksom frågor en dag. Sen har liksom, eller ett klipp. Och sen har det blivit att jag har blivit avbruten och sen så har det hänt någonting viktigt att jag inte kunnat fortsätta den dagen. Så jag tänkte att jag behöver till andra. Alltså det blir liksom inte bra. Så jag tänker att vi startar om från början helt enkelt. Jag sitter och avnjuter kaffe här. Frans kollar Bullybumpa som sagt. Jag håller på att läsa igenom lite briefs för samarbeten. Det är ju skuffigt att jag gör ju inte mycket samarbeten. För att jag tackar nej till extremt mycket samarbeten. Jag gör bara samarbeten som jag... Jag hoppas att alla gör det som gör samarbeten, men att det är, sen så får inte jag så mycket som alla andra, men jag gör ju liksom de som jag genuint känner att jag vill rekommendera, kan använda och så vidare. När man kommer upp i lite mer seriösa samarbeten så får man ju liksom ett manus, och det är inte, det är bara för att man inte ska säga fel. Jag säger att jag pratar om en köksmaskin och så vill jag säga att den har någon egenskap som definitivt inte har. För att ibland kan jag vara sån att jag kan bara, men alltså den är så himla bra, den typ gör en soppa. Och så bara typ, är det någon som skulle säga att den gör inte alls en soppa, Nathalie, den gör en smoothie. Man bara, aha. Så att jag måste ju läsa igenom det. Men det är inte det jag ska prata om idag. För det ser ut om jag liksom gör falsk marknadsföring på våra produkter och så. Jag tycker det är faktiskt kul, för jag har fått, alltså, har fått folk som har skrivit till mig när jag väl har gjort samarbeten som faktiskt unnar mig det. Och tycker liksom att jag är glad att du börjat samarbeten, för att det visar att du faktiskt kommer någonstans och att, att jag genuint kanske är ledare som jag tycker är bra. Ja, skitsamma. Det jag skulle säga här nu, vi ska prata om frågor. Jag har ju printscreenat dem och jag har ju gjort om alla appar i min telefon, eller appar, alla album. Och vi kan börja med den frågan som, alltså jag har fått så många som har ställt den här frågan. Det är den som alla, vi börjar direkt, den som alla frågar mig. Och det är vad jag har för favorittandkräm. Colgate. Sedi. Mm. Vi kan börja med första som jag får massa gånger och fått flera gånger och svarat flera gånger. Men hur träffades jag Andreas? Jag och Andreas träffades för 9 år sedan. Ja, 9 år sedan är det. Och vi träffades när vi var typ 19, sista år på gymnasiet. Och det gjorde vi genom gemensamma kompisar. Här i Habo, som Andreas är uppvuxen. Jag är uppvuxen i Huskvarna, men jag hade mest kompisar i Habo. Så jag skulle säga att jag typ också är uppvuxen i Habo. Sen jag var typ 14 har jag bara hängt här. Då, när vi fick körkort så gjorde vi något som heter bilkurragömma. Kanske inte det miljövänligaste då, nu inte heller, men det är jävligt kul. Och Andreas spelar innebandy med några av mina killkompisar. Så då tog de med honom efter en innebandyträning tror jag. Och då fick han vara med. Och då kom han till min bil. Där vi var ju typ 5-6 bilar som körde. Så då hoppade han in i den bilen jag var i. Och jag följde typ pladask direkt. Jag sa att det är mannen i mitt liv. Och han ska vara pappan till mina barn. Sa jag. Sen började vi umgås. Vi umgicks jättebra. Alltså bra, hallå. Vi umgicks mycket, Andreas. Vi blev klickare direkt och blev bästa vänner. Vi gjorde ingenting, vi var bara vänner. Men jag var ju stört kär i honom sen efter ett tag. Det tog kanske typ ett halvår innan jag verkligen blev kär i honom. För först var vi bara kompisar. Men han blev inte kär i mig. Men vi försökte så att, för han tyckte det var taskigt att umgås med mig med tanke på att jag hade massa känslor för honom. Men vi försökte, både han och jag, att inte umgås. Och så kände vi att båda två att nej, men vi måste umgås. För att vi är så tajta. Så vi ville bara vara med varandra. Fast vi inte ville göra någonting mer, alltså, med varandra. Förstår ni? Vi ville bara vara bästa vänner. Men efter 2 år så följde även han då. Så jag sprang efter honom i 2 år. Och de som vet historien, de vet att de var ju ganska trötta på oss där i slutet. För att vi aldrig blev tillsammans. Ja, ska vi sitta hos mamma? Men när vi har Frans här då, hur har det gått med Frans sömnmedicin?
Jag har inte uppdaterat in på Instagram. Eller på YouTube tror jag. Bara på Instagram. Frans, ska vi hämta? Ska vi byta? Får jag kontroll? Många av er har ju följt våra resa när det gäller Frans och hans sömn. Frans har ju aldrig sovit ordentligt. Och har snittat för lite sömn. Alldeles för lite sömn. På dygnen ända sedan han föddes. Och sen i början på sommaren blev det, eller ja, mitt på sommaren var det kaos. Då snittade han 4 timmar per dygn med sömn. Mm. Och jag har, vi har provat allt möjligt. Till slut så fick jag jättemånga som skrev till mig att han kan få sömnmedicin. Och då sökte jag hjälp för detta. Och det har varit kämpigt kan jag säga. För att det här är ingenting som man bara ger ut till barn. Man ger oftast inte ut det till barn under 2 år. Enligt min läkare i alla fall. Men när jag pratar med många av er så har ni fått det till barn som 1,5. Och det är typ vad Frans säger snart. Nej men alltså så här, jag fick stå på mig. Oj, oj, oj vad jag fick stå på mig med den medicinen. Jag fick bli arg. För efter jag hade liksom varit hos läkaren med Frans i nästan 2 timmar så fick jag frågan när jag hade förklarat hela dagen. Och jag hade förklarat att jag söver honom i vagnen på dagarna och det funkar men det tar ju lång tid. Och han kan inte komma till ro. Han sover inte länge om han lyckas somna ens. Och sen efter jag har diskuterat detta i 2 timmar så säger hon till mig, har du provat att gå med honom i vagn? Och då kände jag, har du ens hört vad jag sagt? Då brast det för mig efter 2 timmar så blev jag förbannad. Och då sa hon till mig att det finns ingen medicin att ge. Och då sa jag att det gör det visst det. Annars hade jag inte sökt hjälp. För jag hade inte sökt hjälp om inte någon hade sagt till mig att det här har vårat barn fått. Det är ingenting jag visste att de kunde söka hjälp för. Alltså när Frans hade så dålig, riktiga dåliga sömnperioder då i somras. Så var det folk som skrev till mig, kontakta BVC. Och jag bara, vad ska jag säga till BVC? Hej, min son sover dåligt. Kan ni komma och ta hand om honom på nätterna? Nej, men vadå? Så jag bara, det här är inte någonting jag har kommit på. Utan det här är någonting någon har sagt till mig. Att jag vet att det finns medicin. Ja, imse vimse spindel. Så efter mycket om och men så. Hon trodde inte riktigt på mig. Sen så sa hon att hon var tvungen att gå till sina kollegor. Och kolla så att det verkligen stämde. Och det stämde ju. Så då bad hon faktiskt om ursäkt. Så det var ändå strångt av henne att hon gjorde det. Och så sa hon att de läser över sina patienter. Och jag kan känna så här att det är fantastiskt att de gör det. Men samtidigt ändå inte. För att det är de som har utbildningen. Hade jag inte haft mina följare. Säg att det är en helt vanlig människa som inte har följare. Som kan säga sånt här. Då hade man bara tackat för sig. Och gått därifrån och mått skitdåligt för att man inte fått någon hjälp. Han har fått melatonin. Och det är ju typ kroppens egna sömnhormon. Fått 1 ml. Till nattning på kvällen. Så ingenting på dagen. Nattning för oss brukar ta runt 3 timmar. Nu tar det 1/2 timme. Och det här funkar inte för alla melatonin, utan då får man gå på starkare riktig medicin om man säger så, och då måste man nog vara 2 tror jag. Men det här har faktiskt ändrat vårt liv helt. Han somnar på 30 minuter, han somnar strax efter 8 på kvällarna, vilket gör att vi har fått helt plötsligt lite tid tillsammans, för han har ju somnat som typ tidigast 11. Och han är gladare. Idag är någon mamma idag, jag vet inte vad det är. Men han är gladare och piggare på dagarna och orkar mer. Vilket är fantastiskt att se för att han faktiskt är ett barn. Helt plötsligt ute på någon som går runt och... Nej. Det är kaffe där. Inte någon som går runt och bara är ledsen hela tiden, nej. Han har ju bara gått runt och varit ledsen och inte orkat grejer liksom. Och det är fantastiskt att se att han faktiskt orkar grejer nu. Denna veckan dock så har vi avslutat denna medicinen för att vi ska se nu om han har på i 2 veckor för att se om han har fattat mönstret. För förhoppningen är egentligen att han bara ska egentligen inte använda någon medicin utan att han ska kunna fatta att han ska somna bra ändå. Och att sova faktiskt är skönt. Sen börjar han ju förskolan om en vecka. Nästa vecka börjar förskolan. Så då får vi se lite hur det blir där också. Men alltså hittills positivt har förändrat vårt liv. Så att han får sova mer vilket vi är så glada över. För att han behöver verkligen det. Sen så har det blivit så att William inte börjat sova helt plötsligt bra när han sover. Så att vi har ju inte, för oss har det varit skitsamma egentligen. Jag har fått lika lite sömn ändå. Men så länge han är nöjd och glad så är jag tacksam. Och nu har vi provat utan medicin i 2 dagar. Och Peppa tar i trä. Han har fattat grejen lite. Så att jag hoppas att det fortsätter så. Jag vet inte om han kanske börjar bli sjuk. Den blir inte varm. Men det är någonting för han är väldigt mammig idag. Han har velat sitta i mitt knä och läsa böcker hela morgonen.
Nu ska jag lägga upp lite kaffe, så ses vi sen. Nu har hon vaknat. Nu är det dags för lunch och det blir riktigt bra mat. Det blir snabbmakaroner och köttbullar. Perfekt. Kan rekommendera den här tallriken, den är från Swiss Shake. Och sen så kan man ju sätta den på sån här matta om man vill, men vi behöver inte det, för han brukar oftast peppa. Inte slänga ner sin mat. Ja, de tycker jag är bra, för då kan man fördela, kan man lägga köttbullar och makaroner, men nu har vi blandat allting, för annars så äter han bara en grej just nu, för att när det är köttbullar och makaroner behöver vi blanda för att han ska äta båda två. Annars äter han bara köttbullarna eller bara makaroner. Ja, det har bara gått en halvtimme sen sist typ. Han försöker ta den här hela tiden. Och det är därför jag inte har på, jag har fått vara på morgon. Klockan börjar närma sig 11. Men det är ett pissväder ute idag. Jag vet inte om ni kan se det. Ser ni tråkigt väder? Ah, ser ni alla mina blommor? Fantastiskt. Jag har ju miljarders blommor just nu i fönstret. Och tanken är att de inte ska vara där. Vi ska putsa ut dem sen när källaren är klar. Vi har fått en fråga om det. Men jag kan ta en annan fråga först. Och det är om ju vi är nöjda med två barn. Eller vi vill ha fler barn. Och hade ni frågat mig för 8 år sedan innan jag träffade, eller 7 år sedan innan jag träffade Andreas, då hade jag sagt att jag skulle aldrig föda barn i mitt liv. Aldrig. För att jag vill inte vara med om den smärtan. Så jag sa att jag skulle adoptera barn. Dock har jag en längtan till att vara fosterfamilj i senare livet, men skitsamma. Men sen hade jag ju ingen aning om att min kropp var gjord för att vara med i familjen annorlunda. Alltså att jag liksom är gjord för att föda barn. Nej men snälla. Och jag frågade mig innan, vilja, så har jag sagt 3 eller 4. Frågar ni mig nu, så vet jag inte. Vi har ju 2 täta barn och vi var medvetna om att det skulle bli tufft och svårt. Särskilt småbarnsåren. Jag hade gärna velat ha 3 barn, men det är för att jag och Andreas vill nog också ha det, för att vi är uppvuxna i 3-barnsfamilj båda två. Men vi är uppvuxna båda två med att ha sladdisar. Vi är nöjda med våra 2 barn. De är fantastiska. Just nu vill vi inte ha fler barn. Och alltså, jag kanske vill ha 3 barn. Eller 4. Men i så fall är det långt, långt, långt borta. Men då tror jag att jag kommer känna att det är ganska skönt att småbarnsåren är över. Om 5-6 år liksom. Så då är frågan om man vill börja om. Och jag har ju satt i en kopparspiral nu. Och sjunger lite. Var det gott? Jag har satt i en kopparspiral. Och den kan ju sitta i dig 5 år om allting, om det funkar som det ska. Så att på 5 år kommer det inte bli några nya barn. Fast om vi säger så här, sen vet vi inte ens om vi kan få en barn efteråt. Alltså det är ju ingen aning. Men sen så skulle det, alltså jag är typ förberedd på att jag skulle kunna bli gravid med kopparspiralen. För att är det någon som ska föda hemma, så var det ju givetvis vi. Är det någon som skulle få BF tätt och samma datum på barnen med 1 års mellanrum, så var det ju vi. Är det någon som kan bli gravid med en kopparspiral? Ja, men alltså hallå, det är ju givetvis så fall jag. Så jag är ju typ sådär, jag tror inte riktigt på att jag har skydd nu ungefär, om jag säger så. Men sen ska jag säga att det bästa preventivmedlet för barn är ju, eller för att inte få barn just nu, är ju att ha 2 barn. Du vet inte, men just nu känner vi att vi är nöjda. Vi är jättenöjda med våra barn och vi tar en dag i taget. Och om vi vill ha 3 barn och kan få 3 barn, så är det så fall om 5-6 år. Skönt att en har på sig kläder i alla fall. Jag och Frans. Jag och Frans har liksom pyjamas och knallar. Är du lite lingslig så vill du vara med. Och det leder mig till nästa fråga. Hur hinner man ha 6 om man har 2 barn? Eller småbarn? Mamma. Ja. Nej, men alltså har du 6? Hallå? Va? Nej. Nej. Hinna? Som sagt, bästa preventivmedlet är att ha småbarn. Jag kommer också få fråga om det gjorde ont för mig att stoppa in spiralen. Nej, det gjorde inte så ont att stoppa in spiralen. Det kändes lite när hon mätte typ hur lång tid man kunde stoppa in spiralen. Men det var lite mer än så. Det var de frågorna för nu. Vi får se om jag har morgonrock på med nästa klipp. Oklart. Nej, men klockan är 1. Jag sitter fortfarande i pyjamas. Jag äter lite mat. Jag har broccolisoppa här. Och lite bröd att doppa i. Barnen sover.
ska få se längre sover. Frans vaknade till nämligen för mamma ringer från Pullared. Nu ska vi se vad hon har hittat här som jag behöver. Ja. Vad gör du? Jag äter. Ja, kolla här. Den vänstra är ju den vi tittade på innan. Mm. Och vad är det sämsta med att få barn? Oj, det är så mycket. Oj, oj, oj. Men det sämsta, men för det finns inget som är sämst. Det är väl barnen? Men det finns inget som är sämst. Det är den stora grejen är att det är mycket som försvinner. Mm. Eller försvinner är det inte, men alltså det är ett annat liv. Det är ett annat liv. Man får inte de här mysiga lördagarna där vi kan... Känner du kan prata på en lördag? Okej, han pratar bara så lite syns. Nej, men... Det är så tyst. Men som Andreas sa innan, jag vet inte hur mycket ni fick höra innan. Det finns ingen som är dåligt med barn. Det som är tråkigt är att man tappar egen tid. Man behöver inte ha mycket egen tid. Men ibland behöver man någon egen tid. Och det känner man kanske inte att man alltid kan få. Men då får man ta sig egen tid. Men ibland funkar inte det heller. För det är lite kämpigt. Vad var frågan? Jobbigt? Negativt? Vad var frågan? Sämsta med att få barn? Det sämsta med att få barn är att man har sina känslor utanpå kroppen. Ska jag säga. Att man bryr sig så fruktansvärt mycket om dem. Det är ju bra. Men det är liksom konstant oro. För mitt håll i alla fall. Så att det tycker jag är riktigt tråkigt. Men det är väl något man får lära sig. Och man kommer alltid orolig säkerligen. Men ibland kan man oron ta över för mig. Hur får du slash ni ekonomin att gå runt? Kan du filma när du storhandlar? En sån video finns. Hur får jag ekonomin att gå runt? Jag jobbar mycket. Försöker sälja många bilar. Han såg på ett ekonomi. Sen så får man ju leva på sina tillgångar. Alltså man kan ju inte... Du kan dina tillgångar. Tillgångar lever du på? Dina. Jag får ju en liten mammapeng med månad. Men det räcker ju typ till blöjor och ersättning. Nackdelen när man inte ammar är att det kostar ju helt plötsligt väldigt mycket pengar att köpa mat till barnet. Nej men det är inte så att vi kan liksom... Men jag, med sån här fråga, jag vet att jag har fått fråga om renovering, hur det går i källan till exempel. Det kan vi ta också, vi hittar den. Jag hittar inte den nu men jag vet att vi får fråga hur det går med källan och när vi ska göra klart den. Sen? Mm. Nummer ett, där är ju liksom ekonomin som sätter stopp för det. Och nummer två är ju tiden. Så att för att få livet att gå runt är att man får liksom lägga pengarna på det man behöver först och främst. Och sen så typ renovering och sånt får ju komma efteråt. Mm. Och nu så står ju källan stilla med att vi... Allting är målat och klart. Det som behövs är ett golv. Och golv är inte billigt. Så då har vi fått spara upp pengar till ett golv. Som vi nu har då, så vi ska bara bestämma oss för ett golv. Sen får vi lägga det golvet och sen så får vi börja spara upp pengar till någonting nytt när vi ska fortsätta renovera. Nu ska jag inte äta mer och köta. Nästa gång kanske jag tar tagit om morgon. Jag vet inte. Vi ser. Ja, banan. Alltså jag söker bananflugor. Och det har vi även när vi inte ens har bananer hemma. Men så jag har fått göra en cocktail för att det ska försvinna. Det blir en stor variant. Va? Tittar jag på mig en tröja. Jag ska ge ett lifehack nu. Om ni har större barn. Istället för att hålla på att dela massa banan hela tiden. Banan är delad i tre delar. Stoppar man in fingret i mitten här. Så delar den sig automatiskt. Så har vi en del här. Sen har vi sista del där. Jag inser nu att jag har suttit och pratat här i en kvart. Mer. Men jag har inte spelat in. Bra där. Ja, vi ska tolka av det. Jag får väl återkomma då, för jag har tydligen spelat in en kvart i onödan. Fast jag... Nej, men alltså, det är ju kväll nu. Och så för att jag spelar in innan i en kvart. Satt och pratade om en fråga ni alldeles att jag ska få höra. Sen kom ju min kompis så att jag kunde liksom inte fortsätta. Vilket jag visste, för därför jag tänkte jag spela in innan hon kommer. Jag börjar tappa mitt hår här igen. Nu som är mig
förra året efter graviditeten. Ni vet ju hur mitt hår såg ut då. Men jag har faktiskt ätit såna här hair lust tabletter som jag fick i ett pressutskick. Och det har hjälpt. Men nu är de slut. Och då börjar jag typ tappa hår direkt. Jag ska äta en innehållsglass. En choklad glassbiskvi, chokladbiskvi. Jag la upp den här bilden på Instagram. Och då skrev jättemånga: vad är det som har hänt med Vilja? Varför är ni på sjukhus? Vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt? Kände jag lite, läser ni inte? I texten skrev jag: hon spyr mycket. Vi är på röntgen. Så här är det. Viljas kaskadspyr. Inte har aldrig varit normala spyr. Det har varit kaskadspyr från dag ett. Jag vill inte ha massa tips och sådana grejer, för tro mig, alla tips ni kommer komma med är redan avklarade. Vi har utsett mjölkprotein, vi har provat olika ersättningar, vi har röntgat för magmunnen, vi har gjort ett ultraljud, vi har även nu då fått en tid och nu gjort det här annan röntgen för att kolla så att hon inte har malrotation eller någonting. Typ att tarmarna är vrina i kroppen. Och då var man tvungen att gå ner med en sond. Och så fick hon kontrastvätska i den. Och sen så var vi på röntgen i 6 timmar totalt den dag. Vi fick komma dit, alltså gå tillbaka. Men 6 timmar den dagen, så fick vi åka tillbaka ögonen efter. Och ta mer bilder för att se hur den har gått i tarmarna. Så sonden var bara för kontrastvätskan. Det hade hon bara över dagen. Nu har fått svar att det inte är någonting. Man ser ingenting, vilket ändå är skönt, måste jag ändå säga. Det kvarstår dock att hon spyr som en... jag vet inte vad. Min kompis var inne idag och då spyrde hon. Hon bara... men alltså det där är ju inte normalt. Det är ju som att hela innehållet kommer upp typ. Så man får äka. Och hon spyr så tills nästa måltid. Vi har ju provat mjölkproteinfritt i en månad. Gjorde vi det om 3 veckor. Och vi ska nog prova nu igen, tänker jag. Jag väntar på att en dietist ska ringa så att vi ska få recept på ersättning. För det är ju så fruktansvärt dyrt att man ska gå och köpa på apoteket. För typ en sån burk räcker typ en dag och den kostar typ 250 spänn. Så vi ska ändå få recept på det. Så det är just nu vi ska utsluta mjölkprotein en gång till och så får vi se om det kan vara det. Bara liksom att hon var för lite sist kanske vi provade. 4 månader strax. Så då kan vi börja äta sådana 4 månaders gröt. Så jag får ner på att faktiskt ta bort måltid på morgonen och ge henne den här gröten. Och se om det antingen... är hon mjölkproteinallergiker, för det är ju mjölk i den i så fall, som jag har tänkt prova, då kommer vi definitivt märka, tänker jag. Att kanske det blir lite mer, inte så flytande, om man säger så. Ja, jag är inne. Hur var högstadiet för mig? Jag har ju lite av depression nu de sista 7 åren. Inte idag kanske, men ni fattar. Jag har haft det innan, jag var sjukskriven 2 gånger före. Och jag tror att det är på grund av hur jag blev behandlad när jag var liten. Det kom liksom som en käftsmäll några år senare. Så frågade ni mig under högstadiet så hade jag inte det bra. Men det var så min vardag såg ut. Skolmässigt, alltså i skolan var det liksom inte svårt. Och på högstadiet så typ gled jag på mina kompisar. Lydia och Felicia, de fixade mina läxor typ. Inte hjärtsvård, men de hjälpte mig väldigt mycket. Men okej, så här, jag har inte pratat så mycket om detta, tror jag. Jag har blivit extremt mycket slagen. Jag har fått skolarbeten förstörda. På min tid var det ju papper och penna som gällde. Några ut strypgrepp på mig. Några slag med gul och blå. Några puttade mig ungefär en backe. Allt för att jag har ett serbiskt utsprung. Eller att min pappa är serb. För de tycker inte om utlänningar. Jag har blivit mobbad. Jag har blivit retad. Folk har skrikit dumma saker efter mig. De har kallat mig för fula saker. Det är så fruktansvärt hemskt, men det var min vardag då. Så att just då så var det sådär, ja, jag fick nästan acceptera att det var så läget var. Jag har en pappa som är utländsk och då får jag ta konsekvenser för det. För att jag lever i ett samhälle där jag är mycket svenskar. Helt svenskar, förstår ni. Jag såg ju mig själv som svensk och min pappa också. Han har ju levt längre i Sverige än i Serbien liksom. Men ja, jag har fått mycket skit för mitt efternamn under mina år, kan vi säga så. Det är lite därför jag inte vill byta efternamn. Om jag Andreas Iftos, för att jag är sån här, jag vill ge lite revansch för efternamnet. Men så här, just då mådde jag OK för att det var så min vardag var. Men nu senare har jag mått skit och det är nog på grund, mycket på grund av sånt som faktiskt skedde när jag var yngre.
aldrig hört prata om detta någon gång. Jag vet inte. Men jag vet inte om det ska, alltså det har varit polisförhör och det har varit, jag vet inte allt, det har varit mycket skit. Så är det med det. Dina bästa tips för att få vardagen ska gå ihop med två tätt födda barn. Mina bästa tips är att är man nybliven tvåbarnsförälder med täta barn, låt det ta tid innan man kommer in i det. Jag mådde skit de första 3 månaderna nu. Alltså, jag kände mig stressad, jag mådde dåligt när jag fick reda på att, eller fick reda på, typ på söndagar för att Andrea skulle jobba dagen efter. Men det är någonting man lär sig. Alltså det har tagit 3 månader för mig att komma in i det. Och våra bästa tips för att få vardagen gå ihop med så tätt. Får man inte. Nej, man får typ inte vardagen gå. Men jag har blivit lite mer sådär, jag... Innan var det såhär, okej, Frans är hungrig, han ska äta nu. Kanske Frans står sig 2-3 timmar. 3-4 kanske ibland. Om man inte var mellan. Han sa ju till han hungrig nu efter. Men då är jag såhär, okej, Frans behöver äta nu. Då är jag såhär, fast Vilja behöver äta nu. Så det har varit såhär, okej, ger jag Vilja mat nu så Frans väntar 20 minuter. Då behöver Vilja mat om 3 timmar igen. Vilket gör att Frans kan äta efter. Alltså så att man inte liksom försöker göra allting samtidigt. För plötsligt så står båda och gallskriker för att de är hungriga samma tidpunkt. Så jag försöker alltid göra att antingen vill jag äta först eller Frans först. Och så försöker jag liksom låta det gå några minuter, en halvtimme kanske. Så att jag vet liksom, skriker Vilja på mat och får ju mat direkt. För att hon kan ju liksom, hennes hunger är i, kontrollerar ju henne om vi säger så. Så det är mitt tips att man faktiskt har lite koll på hur maten är. Om man kan ge ersättning eller ger ersättning till sitt barn. För ammar man, då ammar man ju typ hela tiden. Ja, men det kan jag säga, tips är att faktiskt inte amma. För få vardagen gå ihop med så tätta barn. Jag hade inte klarat av amma. Jag hade mått skit amma med så tätta barn. För att jag, när jag behöver hjälp, då behöver jag hjälp. Och då behöver jag inte hjälp med att någon tar Frans. Då behöver jag hjälp med att någon tar båda. Hallå? Att någon tar båda. Alltså att jag kan sticka iväg och handla eller att jag behöver åka till sjukhuset eller någonting sånt där. Och det kan jag inte göra om inte om jag skulle amma till exempel. Kan man, om man känner att man vill, jag tycker amma är skitbra. Alltså kan man amma så tycker jag det är suveränt. Men var inte främmande för att faktiskt ge flaska, antingen att ni pumpar eller att ni faktiskt typ delammar eller någonting. För att få vardagen gå ihop. För att ha ett barn som sitter på en 24-7, en del älskar det kanske. Men ha ett till barn som ska precis springa runt och kräva 120% upp uppmärksamhet och ha en unge som ska sitta på sig för, alltså det går liksom inte, det funkar inte, jag tror, ja, ni som löser det, jag är ju fan go, ni är queens allihopa, men jag har inte löst det. Och sista tipset är att faktiskt dra sig till lekkamrater som är i ditt barns äldsta ålder kanske, om det är så att du har som jag, typ 1 år emellan och den är fortfarande väldigt liten. Dra inte till, umgås inte, självklart det beror på vem du umgås med, men jag drar sig med till dem som faktiskt har barn i samma ålder som Frans just nu, så att jag kan stimulera Frans. Är vi nöjda med huset? Jag har lagt upp lite före- och efterbilder på min Instagram, ni kan kolla. Alltså jag har så mycket vloggar och videos när vi håller på att renovera och när vi håller på att göra ordning Frans rum och sådana grejer, men alltså de här började jag typ med i våras. Så jag tror att jag kommer slänga, alltså ni fattar inte hur mycket material jag slänger. Det är så mycket vloggar jag slänger, det är så mycket material. Ja. Antingen funderar jag på att jag ska sammanställa allting. Och sen bara får man se det slutgiltiga resultatet. Eller så slänger jag allt. Och så bara får ni se resultatet. Vi är jättenöjda med huset. Jag har en nackdel med huset och det är att man går ner i en källare för plan 2. Jag har aldrig gillat källare, jag är ju så jävla spindelrädd och i en källare så bor det extra mycket spindlar. Nu bor det extremt mycket spindlar med tanke på att det är bara renoveringskaos där nu. Jag hade helst velat gå upp, helt enkelt i en plan, men det är ju på typ nybyggen på sådana grejer. Men vi är jättenöjda med huset, men vi har väldigt mycket kvar att göra. Hela övervåningen här är ju typ färdig, skulle vi säga, vi har små fix kvar. Sen har vi hela källan kvar. Jag fastnar inte. Nej. Jag vet inte vad som är det. Då frågar vi, har mycket kvar.
Ska jag ljuga? Ja, jag har det. Men i källaren är ju väggar och tak är klart och nere. Ja. Ja, sen så har vi en hel tvättstuga som ska göras. Kanske göra en relaxavdelning och sen ska vi om hobbyrummet senare och även kanske göra någonting med en toalett. Så att jag skulle säga att det är lite mer faktiskt än vad vi tror som är kvar. Ja, det är det. Ja, vi, det, de utrymmena vi kommer använda just nu är typ golvlister och kanske nya fönster som är kvar där nere. Sen så sagt, vi har en toalett där nere, vi har en dusch, vi har tvättrum som vi vill göra om. En grovantré som vi vill göra om, flytta på lite grejer, kanske göra en relaxavdelning. Ändra om hobbyrummet lite. Vi har ett förråd under trappen som jag hade velat bara typ göra lite fräschare. Ja, och typ en Andreas viskerum som vi kallar det. Det är mycket kvar att göra. Och som jag nämnde innan, vi får spara pengar och sen får man göra det man har råd till liksom, i tapper. Ja, och sen så har vi de stora projekten. Projekten. Det är dränera huset. Det är ett takbyte. Det är riva våran inglasade altan. Bygga upp en ny inglasad altan. Och ett soldäck. Och när vi dränerar så åker hela tomten med. Och då ska vi fylla igen hela tomten. Och så nytt gräs. Och sen så ska vi kanske göra våran gräsmatta gå upp med grannens. Och då kanske vi ska typ antingen göra en häck eller göra någonting annat där senare. Men det är liksom så många år bort det finns inte. På framsidan här så vill vi kanske ta bort typ gräsplättarna och lägga sten eller asfaltera och göra en ordentlig garage. Ja, men alltså vi har lite korga. Var det som du tänkte att bli tvåbarnsmorsa? Jag fick faktiskt en fråga idag. Det var någon annan som väntade 12 månader mellan sina barn. Hon frågade vad förväntningarna var och om de stämde. Nu pratar vi med handa bak. Över morsa och farsa. Jag hade inga förväntningar. Hade du förväntningar? På föräldrar. Tvåbarnsförälder. Den där förväntningen, jag tänker att det är någon sån där. Alltså så här, vi var inställda på att det skulle vara pissjobbigt. Och det är det. Jag skulle säga att det är pissjobbigt gånger två. Men det är pissfantastiskt. Kan man säga så. Det är underbart. Men det är svinjobbigt. Man har ingen tid till sig själv. Alltså, det finns liksom inte ens en. Ja, nu sitter vi själva här dock. Nu har barnen somnat. Vad är liksom klockan nu? 10 strax. Det tär på en. Och grejen är att när jag och Andreas skaffade Frans så kan du väl också erkänna att vi det tog inte på ett förhållande att vi hade ett barn. Nej. För en del kan vara såna, hur överlever ni de första åren? Har du en del frågat, eller första året med ert förhållande? Alltså, det blir tyckte jag bättre mellan dig och mig. Sen med när vi har fått till barn. Det tär ju inte, jo, eller? Nej. Vi ses på prov. Vi är mycket mer irriterade på varandra. Alltså extremt mycket mer irriterade på varandra. Men sen är ju Andreas väldigt bra på att prata med varandra. Så att vi löser liksom allting väldigt snabbt och diskuterar mest och så. Men det, man blir grymt irriterad på varandra faktiskt. För det sagt, det är sömnbrist och det är. Man vill hitta på saker fast ingen kan hitta på någonting. Ja, det är så. Fråga här om det har varit svårare eller enklare att gå från ett barn till två barn. Eller noll barn till ett barn. Vad tycker du, Andreas? Ju mer än dubbelt så jobbigt. Och två barn än ett barn. Det kan man säga. Men vad tyckte du? Alltså, har det varit svårare att gå från noll till ett eller ett till två? Svårare ska jag inte säga. Alltså svårare är väl att få ett barn än inget barn. Då är det ju svårt för man vet ingenting. Men du är tuffare och jobbigare. Du är mer än dubbelt så jobbigt att ha två barn än ett barn. Mm. Men svårare ska jag inte säga att det är. För det som är svårt är när man får första barnet och man vet ingenting. Jag skulle säga att man. Om man håller och byter blöjor eller hur man gör med barn. Så det är svårare med ett barn än inget barn. Jag skulle säga att man är mer lugn. Kan vi säga så? Ja. Som förälder. Väldigt lugn. Nej, men alltså i sig själv. Man litar mer på sig själv och sina instinkter som förälder.
Men sen så måste vi tänka så här, Frans hade han, Frans är I need a baby, är plusbarn, google it om du inte hittar det. Han hade kolik i 3 månader, skrek typ 17 timmar om dygnet. Han var vårt första barn. När Frans kom så var det inte det vi hade sett på Instagram, om vi säger så. Det blev så mycket rosa moln. Vi upptäckte att det inte alls var stämmer för alla. Och de första 3-4 månaderna tyckte jag inte alls var mysigt med Frans. Sen kommer Vilja och är världens lugnaste bebis. Hon börjar bli lite krävande nu, men hon börjar bli äldre också, så att det är helt normalt. Men hon är jättelugn. Man kan lägga ner när hon somnar. Hon är nöjd för sig själv. Sen har hon ju show 24-7 med tanke på att Frans springer runt hela tiden. Hade det varit tvärtom, att vi fick Vilja först och sen Frans, då måste du väl kunna medge att då hade det nog varit lite svårare, va? Om vi hade fått Vilja först och sen Frans, då hade det varit en chock. Ja. Då hade det varit en riktig chock, skulle jag säga. Så att vi hade förväntat oss, som sagt, att det skulle vara tufft, och det är det. Och, men det är inte, jag skulle säga att det är nog svårast att gå från 0 till 1 barn. Ja, om man får dem i den ordningen vi fick då. Typ kolik först, jobbigt först, sen lite lugnare. Får man tvärtom så skulle jag nog säga att det kanske är jobbigare att gå från 1 till 2, 0 till 1. Ja, men den här frågan då är om jag är tryggare mamma med barn nummer 2. Och ja, man är fortfarande orolig konstant hela tiden för sina barn. Men man vågar lite mer på sina magkänslor och man lyssnar inte på vad alla andra tycker och tänker. Jag skulle så gärna vilja bli kompis med dig. Jag är uppväxt i Håbo och bor i Tranås. Ja, nej men alltså okej, nu får vi diskutera detta. Jag får väldigt ofta folk som skriver att de vill bli kompisar med mig. Nej men alltså, ni vill inte vara kompis med mig. Bli inte det. Bli en bluff. Det är bluff, säger ni vill inte vara kompis med mig. Sen så söker inte jag nya kompisar. Det är också så här hemskt. För det är faktiskt folk som har frågat jättemycket om vi kan träffas. Men alltså jag just nu är inte ute efter att träffa massa nya kompisar. Och är det det så märker den personen av det ganska väl. Jag har min umgängskrets som jag tycker är ok. Och jag har inte tid att träffa folk. Och man vill ju vara så. Hur skulle du säga att jag är som kompis? Omtänksam, snill, givmild, kärleksfull, snill. Nej, men jag skulle säga att jag är ju... Jag bryr mig om folk väldigt mycket. Säger jag för helvete. Men jag är dryg. Vilket gör att antingen älskar man mig eller så hatar man mig. Andreas älskar mig. Och det är många som har skrivit till mig att de inte tycker om min ironiska, dryga sida på YouTube och Instagram just nu. Och när man säger hela jag är ett skämt. Så vill ni, alltså, ni vill inte vara kompis med mig, snälla. Ni har fått en förskönad bild av mig. Hur länge ska jag vara mammaledig? Hela livet. Natt. Jag kan fråga han här som sköter våra tillgångar. Hur länge ska jag vara mammaledig? Ja, men det vet vi inte riktigt. Men ja, Vilja behöver ju börja förskolan och sånt. Mm-hmm. Så kan man ju säga. Så det är ju i alla fall ett år till. Ja, förhoppningen är att det ska i så fall att hon ska börja typ i den ålder för han säger nu. Eller typ när hon är 1,5 och det är januari. Nästa år blir det januari 2022. Ska du vara pappa eller någonting? Jag är det varje vecka. En dag i veckan. Mm. Varje vecka. Sen några veckor tillbaka. Ja. Så en dag i veckan är han pappaledig. Men han kommer inte vara så här lång pappaledig. Nej. Nej. Vad är meningen med livet enligt dig? Dig. Barn. Våra barn. Familj. Ja, familj. Familjen. Ljuger du? Nej. Fram renoveringskostnader. Mö. De går upp. Var är ju... Det kostar då att renovera. Så är det. No, jo. It's not for free. Frans hakar skriket nu. Klockan är ju självklart 10:30.
Jag vet inte vad det är. Vi är tom i Ipren nu. Jag tror att det tänder i alla fall. Han är typ vaknat. Så Andreas Ignos honom och jag hör att Vilja håller på att vakna. Så att jag ska inte henne nu då. Sista frågan bara lite snabbt. Vad jag tycker om mobshaming. Nej, men alltså snälla. Det är det värsta som finns. Och så säger mom-shaming. De som håller på med mom-shaming säger att det är bara för att vi vill ha barnens bästa. Nej. Mammor med pekpinnar ner. That's it. Nu är det dags för mig att dra, för mina barn behöver oss just nu. Lite jobbigt med att få barn och de sover i olika rum. Och båda skriker samtidigt. Man behöver alltid ha två föräldrar. Eller två vuxna av något slag. Nu ska jag sticka. Tack för att ni kollade.